3221, som ni ser figuren här, kurvan y är lika med x multiplicerat med 3 minus x i parentes. Och här intervallet x är större eller lika med 0, men mindre eller lika med 3. Vi sluter tillsammans med x-axeln, ett område som ni ser här. Se figuren, säger den, bestäm det största värde om triangelorientekan ana, som, inte om. Okej, så har vi, om vi har den här punkten, p-punkten, så har vi x där, men och y som är lika med x multiplicerar med 3 minus x i parentes. Så. Så om vi har orient på den här, orient på en triangel är lika med, då har vi basen som är x och höjden är x multiplicerar med 3 minus x dividerat med 2. Vi ska multiplicera in x där, så har vi 3x upphöjt till 2. Och så den här blir x upphöjt till 2, så 3x upphöjt till 2, så det här med x upphöjt till 3, dividerat med 2. Vill ni göra lite lättare kanske, så har vi 3 halv är 1,5, x upphöjt till 2, så det är 0,5, x upphöjt till 3. Det är vårt tid. För att veta vad, om det är maximi eller minimi, så vi tar typ prim av den. Så har vi 2 multiplicerat med 1,5x, subtraher med 0,5, multiplicerar med 3x upphöjt till 2. Så har vi 3x, subtraher med 1,5x upphöjt till 2, är lika med 0. Då har vi 1,5x. Det finns 1,5x här. Det finns 1,5x också här. Så har vi 2x. Nej, 2 bara kvar. 2 subtraher med x. Är lika med 0. Så den första x är x är lika med 0. Och den andra är x är lika med 2. Två möjligheter som vi ska testa. Så att vi ska testa x och sen t prim och sen t. Så har vi 0 där. Vi har 2. Men det står här att intervallet ska vara x är större än 0 eller lika med 0. Ja, då vi testar bara 0 då. När, mellan 0 och 2. Vi kan testa på det. Så blir det här är 0. Vi tar t' 1. Så har vi 3. Multiplicerar med 1. Så det här med 1,5. Multiplicerar med 1. Det är större än 0. Så det är positivt där. Om vi testar 3, t' 3, då har vi 3 multiplicerat med 3, så det är med 1,5 multiplicerat med 9, alltså 3 upphöjt till 2. Så det här blir mindre än 0. Så här är 0 också, och sen negativ. Så ser det så. Så i 2:an har vi max, maximum. Okej? I 2:an. Nu ska vi testa, därför att vi ska ha den största orien ju. Det ska vara ingår 3 också. Så vi ska testa t av 3. Så har vi den här då. Så har vi 1,5. Multiplicerar med 9. Så tar jag med 0,5. Multiplicerar med 27. Så har jag 9 plus 13,5. Och den här 27 är 13,5. Också. Och det är 0. Om det är t av 2. Så har vi 1,5. Multiplicerar med 4. Så det här med 0,5. Multiplicerar med 8.
Så det här är 6 minus 4, så får vi 2. Så vårt max är 2. Vad är det? Area enheter. T är lika med. Det maxim, det är största, vad är det? Bestäm det största värde som triangelarean T kan anta. Och det är det största 2 area enheter.